Halli hallå. Alltså det känns så weird det här. Ja, jag har verkligen inte haft en kamera uppe på närmare 3 veckor. Vilket är extremt länge för att vara en YouTuber. I 10 år. Ja, jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Det här blir väl typ av en life update. Slash second hand haul för att fylla ut en video. För att jag har handlat second hand. Och jag vet att ni gillar det. Så här. De här senaste typ 2 månader har varit hemska för mig. Måendemässigt. Det har gått den brantaste nedförsbacken neråt. Boom! Och det började när jag, så här, jag bestämde mig för att prova att sänka min antidepressiva. Planen är ju inte att jag ska gå på det för alltid, utan kan jag gå utan så vill jag ju det helst liksom. Jag gör ju så mycket i mitt liv för att må bättre liksom. Alltså ta bort människor som är negativa för mig. Börja röra på mig mer. Jag tränar ju på gymmet och tycker det är skönt och roligt liksom att få ut allting och umgås mycket med kompisar och sånt här liksom. Så att jag gör ju väldigt mycket för att tillvaron generellt ska vara bättre för mig liksom. Så att då bestämde jag mig för att prova att sänka min antidepressiva som jag har gått på i ett år. Det gick inte riktigt som jag hade tänkt. För att alltså jag har haft väldigt mycket biverkningar och sånt. Alltså från rena start. Alltså från att gå på inga antidepressiva till att börja. Och höja doser och så här. Så att jag har varit väldigt mycket sånt svajigt liksom med biverkningar. Och sen nu då när jag sänkte. Så kom ju de här biverkningarna igen. Vad jag trodde var biverkningar. Alltså det är ju det som är det knepiga. Att är det biverkningar? Eller är det depressionen som kommer fram för att antideppen blir mindre, om ni förstår. När det hade gått en månad på sänkningen så sa ju då läkaren att det ska inte riktigt ta så här lång tid. Det borde ha liksom stabiliserat sig någorlunda liksom, vilket det inte hade gjort. Utan det hade bara blivit värre och värre. Och liksom jag var tillbaka i liksom djupet av min depression. Livslusten existerade inte. Jag hatade mig själv. Hatade allt om mig. Ja, då blev det ju att jag inte uppdaterade liksom. Det är liksom inte på fråga att ta upp en kamera och bara hallå, hallå, hej. När jag inte vill leva liksom. Alltså så här, så att med mitt jobb som jag har så är det ju liksom att man måste ju må någorlunda bra för att kunna liksom framföra någonting. Och har jag inte haft någon inspiration för livet självt liksom. Så hur ska jag då ha någon inspiration för mitt jobb? Liksom. Så att det är därför jag inte har uppdaterat. Och jag skäms väldigt mycket för det. För att alltså så här, jag är så privilegierad över att ha det här jobbet. Och sen på detta så har min häst varit sjuk. Och det har varit mycket veterinärgrejs. Och sån otrolig hög ångest över det. För det är liksom min bästa vän, min häst. Han tack och lov mår bra igen nu. Men det har varit väldigt påtagligt. Och det har blivit för mycket för mig. Jag har höjt dosen nu igen. Vi får se liksom hur det går. Alltså det är väl det här att jag... när jag pratade med en om att jag skulle sänka så sa jag så här, men om det inte funkar, hej jag bara igen. Och det är väldigt lätt att säga. För att jag var ju så säker på att det skulle funka. Liksom att jag var bättre och inte behöver antidepressiva längre. Så att det blev ett väldigt hårt slag i ansiktet. När jag märkte att det här funkar inte. Jag vill inte leva. Varför är det så här? Jag klandrar mig själv. Jag känner mig defekt. Att min kropp inte funkar. När jag gör så många saker för att jag ska må bra. Men jag gör inte det. Då känner jag mig som en alien. Att jag är värdelös. Att
min kropp inte funkar, att allt är meningslöst. Och tar det väldigt hårt på mig själv. Men jag har fått så mycket fina meddelanden på Instagram och så när jag skrev ett inlägg om allt det här och lite så här förklarade mig. Jag fick bra med pepp. Fick jag. Men jag måste ju också försöka tro på det. För det låter bra när man läser det, men det är svårt att ta in det i ens liv ibland. Om ni förstår. Och leva ut efter det. Försöker planera saker framåt. Så att jag har saker att se fram emot. Jag har en jätterolig grej på gång. Som jag har jobbat på väldigt, väldigt länge. Så att den är ju fortfarande liksom aktiv och ska ske. Sen jag och Carl, vi snackar om att planera en utomlandsresa till sommaren. Åka utomlands tillsammans första gången. Det hade varit superkul. Och sen så vill jag tatuera mig. Så det är lite sådana saker jag försöker planera in. Men det var det. Life update. Jag tänkte ta och visa lite second hand grejer som jag har fyndat. Så först ut har jag ett par byxor som jag hittade för typ 30 kronor. Which was very, very nice. Och det är de här beige byxorna. Som ser ut så här där bak. De har lite bling. Och de sitter jättebra. De är superfina. Lite vidare. Eller raka kanske de är. Jag vet inte. Men de går ut lite neråt. Sen kan vi ta från igår. När jag och en kompis var iväg på flera olika second hands. Och jag har hittat så mycket grejer. Jag har ett hårstrå här. Kör någon. Okej. Okay. So let's dive right in. Först hittade jag typ ett par linnebyxor. Alltså det här är det sjukaste någonsin. Alltså jag har ju tänkt på så här, ja men linnebyxor hade varit kul. Det är väldigt inne. Så här, trevligt med ett par vita byxor. Nu när det börjar bli ljusare ute. Och så hittade jag de här på second hand. And I died. De är typ lågmidjare. Which is nice. Nu vet jag inte hur jag ska visa totalt, men totalt va? Det är i alla fall knappar här. Ni ser, de är asnice. Alltså att det går att knappa så. Så här ser de ut där bak. Perfekt längd för mig. Alltså så nice. Så att jag är verkligen så taggad på de här. Helt sjukt att jag hittade ett par sådana här. Jag har fortfarande prislappen kvar. De kostade 160 kronor. De var från en second hand butik som hade lite dyrare priser för att vara second hand. Men jag menar 160 kronor för det här. Det är ju så värt. Så det är ju ingen snack om saken. På den butiken, eller på den second handen också, så hittade jag ett par bruna byxor. Och jag har jättegärna velat ha ett par bruna byxor. Och de här var liksom precis rätt vibe. Liksom, jag gillar ju det här med retro, old school. Som jag alltid tjatar om, den tidigt 2000-tal, Y2K, ni vet. Så att då hittade jag de här, alltså så snygga. Jättesköna, de har massa så här nice detaljer. Så, och sen så ser de ut så här då helt enkelt. As nice, och en perfekt brun färg, så att de här är jag så taggad på. Alltså så taggad. De kostade 120 kronor. Sen på en annan second hand hittade jag en stickad tröja. Och den ser ut så här. Den är marinblå. Ni ser lite så här kabelstickar här. Den är i storlek L, så att den är väldigt så här oversized, vilket jag gillar. Jag vet inte vad det här är för märke, men det står Los Hombres. Jag vet inte om detta är en... För vi googlade, eller min kompis googlade, och då var det typ att det var något band eller någonting. Jag vet inte. Men den var snygg. Jag tänker, alltså tänk typ den här med de här vita linneaktiga byxorna. Alltså, och ett par typ sandaler. Och så åker man båt och bara... eller något. Alltså, eller när det är liksom en sommarkväll och... Den här fick jag för typ 20 kronor. Supervärt. Sen
nästa butik hittade jag så mycket nice grejer. Och det här var också en lite dyrare butik. Just det, vänta. Jag glömde. Den butiken jag hittade byxorna. De här. Hittade jag också ett armband. För 90 kronor. Och jag vet inte om det här är ett Pandora-armband. Jag har velat ha ett Pandora-armband. Men det gör ingenting om det inte är det. Men om det är det. Nice. Det ser i alla fall ut så här. Superfint med massa olika belocker på. Alltså det är ju ändå lite tyngd i det. Jag vet inte. Men jag har varit inne i silver väldigt mycket på det senaste. Så att superfint ju. Mm. 90 kronor. Okej. Sen då till den här butiken. Där jag hittade så mycket nice grejer. Den här kostade 200 kronor. Men jag tror att de har stickat den själva. Eller något. Men oavsett, 200 kronor för den här. Alltså, jag tror inte det finns en enda sån här annan i någonsin. Kanske. Så att då är den så unik. Och jag menar, en stickad tröja kan kosta typ 400 spänn. Och en för 200 är ju så värt. Och den ser ut så här. Alltså kolla, det är så mycket färg. Och jag blir så glad av att titta på den här. Den är helt magisk. Oversized. Alltså den är så söt. Den är så söt. Så att den här är så värd 200 kronor. Sen hittade jag en superfin klänning. Som ser ut så här. Den är rosa. Med leopardmönster. Jättefina ärmar. Stor och liksom flowy. Nej men alltså den är så fin. Sen där hittade jag en champion tröja. Och det här är liksom en ljusblå. Och man brukar kanske inte hitta. Eller jag brukar inte se såna. Alltså med färger. På secondhandhus. Utan det brukar vara typ så här grå. Och jag gillar ju färg. Och den här fick jag för 100 kronor. Och det är. Den här. Detta är storlek M. Och den är då lite oversized. Det är väl en herrtröja. Tror jag. Ni ser här Champion-märket. As nice ju. Alltså så nice. Tänk vad bra grejer man kan hitta. Ja. Så den är jag superglad över. Next up. Är ett par skitsnygga jeans. De är lite stora. Men jag tror med ett skärp att det blir snyggt. Och så ska jag klippa av dem lite granna. För att jag är en kort liten myra. Men jag fick dem för 70 kronor. Och då är det ju 100% värt det. Och de är liksom så här. De ser riktigt vintage ut. Och det är de här ni ser. Snygga. Så här ser de ut där bak. Så att de blir lite så här lågmidjade. Raka, lite pösigare. Alltså älskar tvätten på dem. Skitsnygga. Verkligen. Och 70 kronor för det här är ju så värt liksom. Next har vi den här. Som, den har dock alltså sån här pads i, alltså för här. Men jag kommer klippa ur dem. Men det är en sån här satinaktig topp. I jättefina blåa, vita färger. Och lite så här att den blänker. Och jag har ett par byxor från Monki. Som är, kommer passa så bra till, de här, till den här. Och den kan man ju ha liksom uppknäppt också med... ja, något linne under, någon topp under eller ja, ha en bralett under. Superfin. Och den fick jag för 80 kronor. Och sen, sist ut från den second handen, hittade jag ett halsband. Och jag brukar inte hitta halsband och sånt på second hands. Men jag har velat ha alltså sådana halsband som är verkligen från... tidigt 2000 liksom. Och då hittade jag det här och jag bara yes. Det här är så fint. Och det är det här. Alltså det är blåa trådar så. Och sen så är det den här. Alltså den här skriker ju liksom.
typ 2005, 2004. När man går ut så här. Ja, så fin. Så den är jag jätteglad över. Och den kostade 30 kronor. Alltså kom igen. 30 kronor. Och vill man så kan man ju ta av själva den här och sätta på någon annan kedja. Men jag tycker att den ska vara på den här. För att det ger verkligen den rätta looken. Så att, så kul. Älskar verkligen att handla second hand. Och så kul att liksom hitta på någonting. Vi var iväg i flera timmar. Och så var jag med henne hela, hela kvällen. Och så här. Och det är skönt att inte vara själv. Det är då det spökar i huvudet på mig. men ja, hörni. En liten life update här. Jag lever. Ja, lite nya grejer här som jag har hittat. Ja, ni får helt enkelt ta hand om er. Så hoppas jag att vi hörs snart igen. Hej då, hörni.